Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Det ryktas om att alla trivs så otroligt bra här. Det är liksom, det är sällan man hör någonting annat. Stämmer det ryktena att ni hade saknade tjejer på festerna? Det blir ju dåligt med den. Så. Kul att få jobba med Thomas och övriga ledarteamet. Hur funkar det mellan Robert och Thomas då? Jo, men de är en bra mix. Ha? Det är lite dum och dummare. Nummerupplysningen, tack gode gud för den, säger Thomas. Alltså han har säkert 2000 spänn i månaden som har nummerupplysningen. Har du saknat att få gå och kolla på matcher eller? Nej, jag går på varenda match. Där får vi nästan klippa bort Justin. We have to. Är du igång och filmar här? Vill du ha en well done? Absolut. Sedan så kan du ju få hallongrottor i kaffet.